Vill jag och Benjamin Bubba tacka för oss genom en sång. Vad håller du på med? Ser du stjärnan i dig? Sjung en annan ton. All du önskar kan du få. Jag är glad. Från oss alla till er en riktigt god jul. Jag skulle säga jul. Kom in mina vänner. Det var ett härligt tillfälle.